jämn start inifrån etta Beba Argavi, 2 Elysée Boko längre ut, 3 Queen of Victory, 4 Upper Crust, ännu längre ut 6 Mad Memory. In i första sväng 3 Queen of Victory försöker ta emot 6 Mad Memory, lyckas inte med detta, men Ove Lindqvist skickar ut sin häst i andra spår direkt, lär väl komma i ett försök att återta kommandot, visst är det så. Första 500, det har gått fort, 12,3. 6 Mad Memory överlåter då ledningen till 3 Queen of Victory som nu har varvet kvar till mål, galopp för 5 Enjoy Miss Clown. Först i andra spår 4 Upper Crust, 3 på innern 1 Abeba Aregawi. Andra par utvändigt blir det för 9 Alma Palema, längre ner på innern 8 On Fire Face. Trea i andra spår 10 Gloria Di Quattro som följs av 11 Tropicana Ås. Vi är ute på sista långsidan. Har möjligen Ove Lindqvist fått dämpa något. 1000 meter för ledande 3 Queen of Victory 15,9. Snett utvändigt 4 Upper Crust som nu slår klorna i ledaren per omgående med 500 meter kvar till mål. 10 Gloria Di Quattro är uppe snett utvändigt, 9 Alma Palema följer liksom 8 On Fire Face, med där ute i också 11 Tropicana Ås. Strax inne för upplopp 4 Upper Crust, 10 Gloria Di Quattro, de går undan, 9 Alma Palema försöker att ta upp jakten här inne på upploppet. Är det grepp i andra spår för 10 Gloria Di Quattro? 4 Upper Crust kommer nu tillbaka invändigt. 4 Upper Crust, 10 Gloria Di Quattro, 4 eller 10, 10 eller 4, 4 eller 10, 10 eller 4, stenhårt! Gloria Di Quattro avslutar och får priser av Combi Woods företrädare. Ja, en nöjd tränare och ägare. Peter Eriksson, grattis. Jo, tusen tack. Vilken långsida hon gjorde på bort långsidan där. Ja, det blev lite konstigt lopp för min del. Jag hamnade i en rygg som inte gick framåt alls. Jag drog längre och längre bak så att jag fick, till slut fick jag gå ner invändigt och förbi. Och när jag väl kom ut där då kändes det så pass bra så jag tänkte jag lägga fram och prova lite. Blåste förbi bror Ulf. Ja, och den andra Ulf också. Så det var helt, det var inte så dumt. Hörru du, Olsson skrek på en gång efter mål. Du vann. Ja, jag hade ju den där lilla lagomanosen för hela tiden faktiskt. Och, ja, det kändes att jag vann. Berätta lite om Gloria. Du står som ägare, inköpt på auktion eller något sånt? Ja, precis. Köpte på auktion av de quattro ägarna här från Holland där och haft mycket problem med infektioner och grejer. Hon har inte alls varit bra med de två sista starterna, men nu fick hon en rejäl vila och ladda om och nu var hon sig lik. Stort grattis. Tusen tack.